Erik och hunden ska gå på kafé. Av Alma och Priska. Erik ska gå på kafé med sin hund. Erik sätter sig på stolen och väntar. Hunden lägger sig och vilar. Sen kommer servitrisen med pannkakor. Hunden ser en boll. Han springer efter den och tar den. Erik äter upp pannkakorna och vinkar hej då.